Två minuter för tryckning.
Fem och fem till fyra. Rabas bor här idag. Fyra minuter i sin. Nummer 7, Caleb Gregory. Utvisas 2 minuter för interference.
4. Thank you.
Efter 15.55 utvisas Smedjebacken nummer 7, nej, nummer 91. Isak Bauman, 2 minuter för special. Ja, vi har en korrigering på 5-0-målet. Målskytt är nummer 16, Jakob Johansson. Assist nummer 7, William Lindgren. Thank you.
Thank you.